Varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Sportklubben. Idag sitter vi här med Nordin Gerzic och Jack Gerine. Hur mår ni? Bra. Bra. Mm. Det är bra. Mm. Innan vi drar igång så ska vi prata lite om premiären. Vi propsar ju stenhårt för att årskortsinnehavare och medlemmar i ÖSK ska köpa biljetter till sina ÖSK-vänner för att fylla premiären innan den 14 mars då vi släpper biljetter till allmän försäljning. Och då kommer det vara väldigt mycket stockholmare som vill ha biljetter. Så vi fyller våra läktare så mycket vi bara kan fram till det här datumet. Så dra ditt strå till stacken och köp biljetter till dem du vet inte har biljetter idag. Så blir det bra ÖSK-drag i premiären helt enkelt. Norden, du satt och bläddrade något skit här. Vad ja, gjorde du? Kolla, vad är det skit? Jag hittade Jacka i en tidning. Det var ju Axel som... Axel stack till med den där innan vi gick in här, sa Rinne med på omslaget. Ja, de är faktiskt väldigt lika. De är som bröder. Det är alltså Patrik Karlgren. Men det är lite den grejen i omklädningsrummet. Man gillar att pika varandra. Ja, han har man ju att ta. Mm, det är så. Jag är väl inte den som drar mig för att ge heller. Nej. Så att, nej, men det är kul. Mm. Då har jag en upp på axeln. Men är det något djupare än att du inte gjorde så många minuter i ursatt EM, eller? Är det där de vill trycka på, eller? Ja. Mm. Bästa målgesten i hela EM i alla fall. Ja. Vad var det? Han var inne på planen, gjorde han. Han gled på knäna. Ja. Han gled till mittcirkeln. Typ. Vilken match var det då? Var det finalen, eller? Jag vet inte vad han pratar om. Jag ska vara helt där. Jag var nog den enda som inte såg någonting av det. Men jag såg där när de gjorde mål, såg jag bänken, såg jag jackan bara på sporten. Ja. Såg men jag jackan du, glida. Du har en medalj hemma. I alla fall. Jag vet inte hur många som har en EM-guldmedalj hemma. Nej. Men ja, de får glada ändå. Mm, absolut. Annars då, hur har veckan varit? Den har varit bra. Mm. Bra fart på träningarna. Ledigt igår. Var så ofta i Stockholm lite. Mm. Shoppa lite. Så att, nej, det var bra. Mm. Hur mycket shopping blir det för Jacke? Du är ju lite känd för att vara lagets modeguru, eller? Nej. Nej, det är absolut. Är han inte det? Jo, jag gillar kläder. Uh-huh. Skulle du säga att han är den som är den lite trendsättande i den här? Jag skulle säga att det är en kvartett som ser ungefär likadan ut. Ja, de har ju där. Jacke, Daje, Broberg, Kalle. Ja. DG kanske går in där också. DG har ju gått från att vara rappare till att gå i kostym. Känner du igen den beskrivningen av DG, eller? Ja, var lite. Jag kan hålla med till just det. Var lite gangsta i DG AIK, för mig eller? Var ju, han kom ju, det var en jeans, t-shirt, en tjock jacka, mussa liksom. Mm. Och lyssna på rapmusik. Ja, liksom. Och nu är det då? Idag är det kostym, det ska, han snackar om dubbelknäppt och han snackar om, jag vet inte vad han pratar om. Ni hånade ju mig i helgen ju, när jag kom i en kavaj. Du hade ju tre knappar. Ja, den är ganska gammal, min kavaj. Jo, det syns inte. Jag gillar den här gamla stilen, ja. Men tillbaka till frågan då. Skulle du säga att Jacke är den... vem är liksom som... Om man säger att är han Jesus och de andra lärjungarna? Eller vem är liksom styrande? Ja, lite så. Lite så är det. Jacke, det var ju Jacke som började med de här kavajgrejerna. Uh-huh. Ja. Det är svårt i den här stan. Oh. Jag hade gärna haft slips, men det går inte i den här stan. På vilket sätt? Man sticker ut mycket, eller? Ja, folk... kan tycka och tänka. De kroppar lite, eller? Ja, men lite kanske. Ja. Men det är kul med kläder, tänker jag. Ja, det är jättekul. Men det är klart att det skickar vissa signaler när man är väldigt uppklädd. Så kan det vara. Norden, du är lite slappare. Men idag är du rätt välklädd. Nej, det här är soft. Det är soft. Det är Norden casual. Jag är soft, liksom. Ja. Jag kör månader. Oftast mjukisbyxor när jag går träning. Ja, det är bra. Hörrni, det är 2 dagar kvar till viktig match mot Helsingborg, Svenska Cupen. Avgörande om vem som går till kvartsfinal. Hur sugna är ni på att liksom uppleva samma äventyr som fjolåret? Hur mycket pratar ni om det? Kör du, Gers. Ja, egentligen inte så mycket om att få uppleva det så förra året, utan vi snackar mer en match i taget, tror jag. Mm.
Och nu är det ju såklart en väldigt viktig match. Vi har satt oss i ett lite läge där vi måste vinna. Mm. Och jag tror det kan passa vår grupp väldigt bra att få spela efter och vinna. Liksom. Så att, vi har satt oss, som jag sa, i ett lite svårare läge att åka på bortaplan och måste vinna. Liksom. Så det, efter det där vet vi inte var så bra mot forward. Liksom. Men ändå vi snackar om är ju nästa match liksom, hela tiden. Vi gjorde en hyfsat bra match mot Gais. Mm. Och nu är det Helsingborg som gäller. Liksom. Och, men det börjar kännas på folk att det börjar att det är allvar. Liksom. Att det närmar sig. Ja, det börjar kännas. Det är någonting mer liksom, som har hänt, tycker jag. Mm. Bara sen forward känns det. Att det är något mer, liksom. Om vi backar banden något år så hade vi ju Varberg 3-3, Dalkurd, knapp vinst med Pode gjorde mål, tror jag, va? Oh. Och så var vi tvungna att vinna mot Gävle. Så det är ett ganska liknande läge förutom att vi har borta kontra hemmaplan. Då. Vad minns du av införsnacket inför Gävle i fjol? Kommer du ihåg något? Ska vi helt enkelt komma inte ihåg någonting vad vi sa innan det. Som sagt, det var samma sits. Vi var tvungna att vinna. Vi går ut och var vart matchen överhuvudtaget. Jag kommer inte ihåg. 2-0 tror jag. Vi ledde 2-0. Med 2-0 för att de reducerade. Ja. Men tar en stabil seger och ja, det är väl lite samma nu. Mm. Bara åka ner och ta den jävla trean och komma hem med en kvartsfinal. Mm. Nordin, du var ju här i helgen. Såg du Helsingborg forward i helgen också? Eller? Mm. Vad säger ni om HIF i år? De har ju förlorat många spelare och värvat in några. Jacka, var du imponerad? Skrämdes du utav? Nej, det gjorde jag väl inte. Om jag ska vara helt ärlig. Jag tyckte de fyller på med ett mycket folk, men ändå ganska uddlösa, måste jag säga. Mm. Det jag såg. Nu ska jag inte jinxa för mycket, för nu kanske det smäller på lördag, men jag tror ändå att det var inget som jag liksom varit så här wow utav. Mm. Jag tror att så länge vi gör vårt till 100% så kommer vi ta 3 poäng. Mm. Och vi, de flesta vet ju hur de spelar, så ja, jag tror det blir bra. Man har ju värvat in Rusike från Halmstad och Kristensen från Åtvidaberg och Hallenius var från Hammarby. Mm. Jag vet inte om det kanske är fler. Men vad ser du för spets om vi tittar individuellt i Helsingborg? Jag har faktiskt sett Helsingborg en hel del för försäsongen. Mm. De var ju där i Barcelona och spela mot Hammarby. Ja, i den matchen var de faktiskt väldigt bra. måste jag säga. Många hade bra kombinationer, spelade bra liksom, och jag tyckte de var helt överlägsna. Mm. Sen nu såg jag en liten annan bild mot forward, tyckte jag också. Jag tyckte inte det var, det kändes inte som att det var den här powern liksom. Det var kanske var lite som vi var. Men forward är ju, de har gjort 2 bra matcher. Ja, det är absolut. De har gjort väldigt, väldigt bra faktiskt. Mm. Om vi räknar till målchanser så tror jag faktiskt att forward är mer än Helsingborg. Mm. Jag satt ju egentligen, när jag satt och kollade, satt ju bara och väntade på ett forwardmål i andra halvlek. Mm. De hade ju riktiga chanser där. Mm. Men sen är det ju, att fotboll går ut på att göra mål. Liksom. Och Helsingborg gör och det gör inte forward. Mm. Men de såg väl, som Jacke säger, det var kanske inte hände så mycket. Liksom. Det känns som att det är ett stabil lag. Det är rätt så direkt, alltså, rätt så direkt fotboll. Mm. Och fyller på med ganska mycket folk. Det är väl tidiga bollar upp på forward och så spelar de därifrån, tror jag. Mm. Har ni haft någon form av match någon gång eller? Har Alec och Axel sagt någonting eller? Ja, lite grann idag faktiskt till oss. Kanske inte till er, men lite på plan idag. Men imorgon tar vi med det här videogrejen innan vi drar iväg, tror jag. Mm. Det var rätt mycket skavanker helgen. Broberg var sjuk, Daja var lite småsjuk och Kalle var sjuk och sändningar. Ja, det har varit lite. Hur har det sett ut i veckan då, på träningarna? Är det folk man kör igen eller? Ja, verkligen. Mike har kommit tillbaka och Kalle, han är avstängd då, men Broberg också kommit tillbaka som sjukdom. Daja hade lite känning, men det var väl inget som påverkar resten av den här veckan. Så att, Astrid är fortfarande lite sjuk. Ja. Mm. Han är med, men han känner inte den här kraften. Ja, just det. Men det han börjar lite ändå börja se lite ljusare ut i alla fall. Ja. Han är nog med nu efter helgen, skulle jag tycka. Mm. Annars då, vad händer vid sidan av planen? Du pratade idag om att du hade någon lägenhet på gång, eller? Ja. Mm. Ska ta över Daniel Gustafssons lägenhet. Okay. Så att han ska bli vuxen nu, flytta till hus. För att det är så bara giftermål så är han hemma. Ja. Är det huset i Sahal på byggt eller? Ja, det är som i ett decennium känns. Men han sliter hårt med det. Det tar tid att bygga slott. Det tar tid att bygga slott. Han har krigat på faktiskt. Har ni sett bilder?
Nej, jag väntar fortfarande på en inbjudan. Mm. Uh-huh. Ja, men det är Kungsan, han flyttar hem alltså? Eller? Mm. Hur långt, vad är det? 40, 45? Ja, jag snackade med honom, så han sa 40 minuter. Ja, det ser man. Men välkommen till Öster då. Ja, snart. Tack. Mm. Du, Nordin själv då? Det känns som att det händer mycket i ditt liv. Det är hund och det är barn som springer här och där också. Ja, det händer väldigt mycket. Det är mycket, och med värmländsk dialekt också. Ja, exakt. Hur ser familjelivet ut för dig för tillfället? Eller? Nej, det är en hel del. Hund och katter och som du sa, ungar. Och... Ja. Du har fått bonusungar kan man säga. Det är inte... Ja, det är min sambo Serbo, jag vet inte vad man ska säga. Hennes systers kids då. Mm. Och så har min lille bror unga också. Som är. Mm. Så det blir en hel del. Jag är så hemma så... men jag tycker bara det är kul. Mm. Du trivs med... Ja, jag tycker det är... Jag gillar det, för jag är en rätt så slapp person, så det blir ju ganska enkelt för mig. Och om jag tränar så går jag hem, och när jag väl kommer hem då ska det mycket till för att få ut mig igen. Alltså. Mm. Så, men det här är gött, nu måste man ju ut då. Mm. Med hund och med sådär. Så hur gammal är Bella då? Det är en liten valp eller? Ja, hon är mellan 5 och 6 månader. Mm. Har du pli på henne eller? Ja, bra kontroll. Hon brukar vara här nere va? Det är grått dåligt sen det. Hon är här varje dag. Ja. Får med henne jämt. Ja. I materialrummet. Ja, hon ligger där medan vi tränar. Så. Mm. Det är bra. Annars då? Vad ska man säga? Jag har fått lite tittarfrågor. Vi kanske ska gå på dem direkt. Om vi börjar med Instagram. Så är det, undrar Hugo lite hur er fotbollsbakgrund ser ut. När började ni lira? Börja med dig, Jack. Jag är från Laxå. Mm. Började spela där så fort jag fick och kunde. Har alltid och bara spelat fotboll. Mm. Hur gammal var du när du började? Hur gammal är man när man börjar? Fem kanske. Mm. 5, 6. Spelade där tills jag var, vad nu var, 15. Mm. Gick till BK Forward. Som, ja... Jag var 15-16, jag kommer inte ihåg riktigt. Samtidigt då som jag började gymnasiet. När flyttade du in till Örebro då också? Eller? Mm, uh-huh. Då flyttade jag in. Så jag kände att pendla till Laxå var inte aktuellt. Och så hade jag min pappa var i målvaktstränare i forward. Och så hade jag Thomas Bengtsson i skolan. Och han var tränare i forward, så var ganska lätt val. Uh-huh. Så att var där i 4 år. Mm. Sen är jag här. Hur starka är rötterna till Laxå nu? Är del av familjen kvar eller? Mamma är kvar. Ja. Du undrar ju för övrigt när hon får sitt årskort. Skriver hon på Instagram. Eller det kanske var på Facebook. Ja. Om det nu är hon som är Pennyr. Ja, men det är just det. Ja, nej, när hon får sitt årskort. Ja, det beror på vad du fixar till mig. En deal. Så. Ja, ni har ju en spelardeal helt enkelt. Ja, nej, men hon ska få sitt. Hon kan vara lugn. Det är en bra morsa va? Ja, bra. Ja. Cool. Ja, eller hur? Jag gillar henne. Alltså snäll, hon är inte så snygg, men hon är snäll. Ja, jag gillar henne. Jag träffade henne på lite rock'n'roll-spelningar. Ja, jag gillar henne. Hon dyker upp med motorcykel där. Jag gillar henne, ja. Jag tycker hon är skön. Nordin, är du bättre form 2010 än 2010? Undrar Kalle 019. Kommer du ihåg 2010? Vilken form du var i? Han hade hästsvans. Jag var... om man säger... Från början av 2010... Så är jag i bättre form nu än vad jag var då i början. Men sen vet jag inte, jag hade en... det kändes som att jag hade ytterligare en växel där vid sommar, efter sommaruppehållet 2010. Och där vet jag inte om jag får i år. Men från start så känns det här, känns väldigt bra i år faktiskt. Jag känner mig bra tränad, bra mental balans på något sätt. Mm. Det har inte varit innan, så det känns bra. Är du snyggare nu då? Mycket. Mm. Mycket. Kom med åren. Rutinen. Ja. Vad tror ni om årets trupp och hur går det liksom, förväntningarna på er själva i gruppen? Vad säger du, Jacke? Vi har ett bra lag. Det märkte vi inte minst i höstas. Vi har fått behålla alla som vi hade då. Som var tongivande och fått in ytterligare bra namn som alla har sett på försäsongen. Så Brandon har gjort det riktigt bra. Och Mike är väl... Jag tittar, han är väl snart tillbaka i full matchform. Han har varit med och kört lite i veckan, eller? Mm. Ser man redan nu att det finns mycket boll? Ja, han är superfin. Självklart. Han ser fin ut. Alltså. Han har bra kvalitet. Så att, vad är för förväntningar? Vi skriver nästan guld, så att, jag vet inte. Det är inte så.
Det är bra. Ja, nej, men skämt åsido. Vi har ett bra lag. Mm. Nordin, om du får lägga en frispark mot vilket lag du vill och göra ett drömmål. Vilket lag? Jag tror att de tänker på all svensk lag. Vilka är roligast då liksom? Tänkte 90:e minuten gå fram och lägga in 1-0. Du har gjort det ett par gånger. I år skulle det nog vara Hammarby, tror jag. Hammarby. Mm. Mm. På Tele2. På Tele2. Mm. Mm. Hockeylag är den som frågar. Det är Hugo Jaxgård. Är det Örebro Hockey eller andra lag som ni följer? Eller följer ni hockeyn? Jacke? Djurgården Hockey. Ja, det sitter i lite sen Laxatiden. Ja, det sitter i. Har du Djurgårdar i släkten eller? Nej. Nej, jag har verkligen inte. Har du inte? Var du fått det från då? Nej, det är kompisar från Laxå. Mm. Som fick mig på det här spåret. Mm. Så att, det har väl hängt i. Mm. Så man har varit på bär när de har varit här. Mm. Men Norden, du har gått på lite Örebro Hockey, har inte det? Ja, jag försöker verkligen gilla det. Där. Mm. Gillar det. Men jag gör tyvärr inte det. Mm. Är det att du inte har sett tillräckligt mycket hockey? Eller? Nej, alltså jag ska vara helt ärlig. Jag kollar bara för att jag gillar några spelare som spelar där. Som jag känner, som jag tycker om. Som jag tycker är bra människor. Så. Jag kollar, men jag får inte tycka för det. Jag vet inte varför. Jag får inte tycka för det. Ja, men det är väl något liksom, lite inkörsport kanske. Alltså att man behöver se en del. Liksom. Nordin hade ju gjort... Vad har du sagt? 15? Ja, poäng. Just det. Ja. 15 poäng i SHL. Ja, jag ska, kom igen. Det skulle jag gjort. Vad sa du? Två månader? Två veckor? En säsong på bara träna skridskor. Har du sett han var grillen eller? Jag har faktiskt inte gjort det. Jag kan tänka mig. Jag är förvånad. Jag är oerhört svårt att se att du är bra på skridskor. Ja, faktiskt. Ja. Kan du ta översteg åt bägge håll? Ja, man. Nej, det kan du inte. Nej, okej. Okay. Ja, vi lämnar jag har ju spelat med några här. Nej, inte med dig kanske. Men med Kalle och de har ju spelat. Med Astvald och de här. Det är ju några som hakar upp sig på Kalles skägg. Jag kan tycka att det är lite... Kalle fyller år idag för övrigt. Ja. Så vi säger stort grattis till Kalle Holmberg. Och du är snart tillbaka i spel igen. Vi har ju saknat dig de här matcherna när du har varit avstängd. Men Anders Ivan Thor undrar hur mycket ni ska ha för att raka av honom i sömnen på bussen. Haginge svarade till och med. En hundring skrev han på Instagram. Det är kul, han ska ju se ut lite så. Uh-huh. Han rakar, ja exakt, han rakar, ser han ut som en 15-åring. Mm. Det är bra. Vi har skägget sen. Ja, han får fila till lite, slipa lite på sidorna och sådär. Så, kan det vara godkänt. Känns som ett mycket utseende snack i det här programmet, eller? Prata kläder. Gillar du, jag gillar det. Du gillar det, det är för. Jag har en bra bild på Kalle faktiskt. Med skägg. Jag har bra bild på Norge. Mm. Men vi fortsätter med, det är kul med att titta frågor. Kasper Ahl undrar lite om favoritramsa bland kubanerna. Om det är någon ni tycker att det här är gött driv i. Kan ni någon? Ja, jag kan många. Jag gillar den här som vi brukar sjunga. Stolthet, hjärta och passion. Jag gillar det. Ja, den är ganska skön. Det är ett bra, flow i det. Alltså, ja, den gillar jag. Mm. Fast de får ändra på det till nästa år. Ja. Det är rätt. Jag gillar ju när han kör bara trumman. Och sen, du vet hur jag är med trumman. Ja, trumman ska inte höra. Man ska bara höra SK. Liksom. Mm. Ja. Ingen annan ramsa som har satt sig? Nu sätter du oss under press. På årskortet så står det ju med hjärtats varje slag, vi lever för vårt lag. Den kanske du känner. Med hjärtats varje slag, ja, den är också vi bra. Lever den är för också vårt den lag. Den är bra. Mm. Jag tycker de är många bra. Mm. Kul. Förutom Stora Valla undrar Magnus Gustafsson vilken borta arena som är roligast att vinna på. Och dit kommer vi inte åka igen, skriver han lite. Han hånar lite. Stora Valla, men spelar där. Ja, det är Degerfors. Ja. Jag skulle säga AIK på Friends. AIK på Friends? Mm. Du har redan varit inne på Hammarby. Är det inte rätt kul att vinna mot Göteborg eller? Jag tänkte säga, jo, Göteborg, det skulle vara roligt faktiskt att vinna där också. Men det är bara någonting jag har fått emot Hammarby. Mm. En annan fråga som diskuteras är ju, där har ni säkert pratat internt i spelargruppen om vad som gäller inför året och sådär. Max Finström undrar krogenlivet när man är fotbollsspelare. Saknar man inte att festa det som övriga svennar gör liksom, på helger och sådär? Och vad tänker ni kring det? Vad har ni gjort upp och sådär? Vad gäller för er kring alkohol och så?
Vi har ju våran policy som vi kanske inte behöver gå in på i detalj, men vi har vissa punkter som vi måste följa. Sen såklart blir det luckor i scheman och det blir tillfälle, vi har inga träning till exempel dagen efter och sånt där och lång tid till match, då ser de inga problem med och kanske gå ut och festa om man säger så. Men vad är det man gillar mest då? Är det just liksom friheten, att det kanske inte är just alkoholen i sig utan snarare liksom att man kan vara ute på lokal och bara röra sig bland folk, eller? Ja, men det är jävligt gott alltså, med en god öl. Så att, och lite vin, det är jäkligt gott. Så om man kan sitta ute och göra också, så blir det bara lite ett socialt. Så det, ja, som sagt, blir det lucka så är det inte så att vi stannar hemma bara för att spela fotboll. Vi är ju människor också, men... såklart att vi har ansvar, ett lite annat ansvar än vad vanlig måndag till fredag arbetare har. Hur mycket de här ni har ju satt upp det internt i gruppen. Är det liksom spelare och tillsammans med ledare ni försöker liksom, hur går en sån hur kommer ni fram till vad som gäller liksom? Nej, vi är uppdelade i grupper. Och grupperna lägger fram olika, och sen är det alltid såklart tränaren som sista ordet, men vi är alltid en som är ansvarig för en grupp, och då går man igenom gruppen om vad tycker det är viktigt, och sen gör vi upp en lista på regler av det som alla grupperna har, eller de grupperna, hur ska jag förklara, om alla fyra grupper är samma så lägger vi upp det liksom. Det är det som är viktigt, och en sån lista har vi på. Hur skulle du säga att ÖSK truppen är? Känns som ett professionellt gäng liksom. Väldigt faktiskt, tycker jag. Sen är det svårt för mig, så jag är ju aldrig ute liksom. För mig är ju inte, jag tycker inte det är så kul. Liksom. Jag är mer restaurang, ta någonting gott att äta, ett glas vin. Liksom. Sen är det bra för mig. Liksom. Jag blir för gammal. För... ut och fiska på sommaren? Ja, men typ. Det är där jag tycker det är... Men ibland kan man se det ut ändå. Väldigt, väldigt sällan. När du har skruvat in frisparken? Nej. Senast jag var ute, då var det... då hade vi avslutning med laget. Hur många månader sedan där? 3-4. Då håller du fortfarande på att repa det från... Ja, typ. Jag har blivit gammal. Jag är inte så mycket för alkohol. Det är så dålig dagen efter. Ja, men det har väl lite med familjelivet också. Hunden och hela dagen. Ja, men det är inte bara det, tror jag. Jag är inte så mycket för det. Liksom. Jag är faktiskt inte det. Visst, det är kanske ut och gå och träffa lite folk. Liksom. Men jag är mer den här restaurangkillen. Liksom. Jag älskar mat, typ. Det finns mycket restauranger. Vad har ni för favoritrestauranger i Örebro? När vi ändå är inne på ytlighet och kläder och grejer. Kan vi lika gärna spinna vidare, tänker jag. Vart går det om du får gå ut och käka med tjejen? Helst. Det är jättesvårt. Jag har faktiskt varit på Amana en gång. Det var jättegott, jättebra. Nordin, Bistro Balkan. Bistro Balkan är bra. Det är bra. Jag är med. Jag gillar lite så här. Jag gillar kött typ. Jag tycker Ifsos är väldigt bra faktiskt. Tycker Wobbler är väldigt, väldigt bra. Nej, Indigo fanns. Det var klass. Indigo, just det. Tappas fint. Det är typ igen Wobbler, och sen om det, alltså, visst om man går ut sådär, men jag tycker det finns faktiskt väldigt många bra. Om det med kebab och sånt, och Saladin överlägset. Saladin. Tillbaka till fotbollen. Vem i ÖSK blir årets utropstecken i år? Vem tror ni på? Holma. Kalle Holmberg. Ja, men det får bli hans år. Det har varit många år som jag har sagt att när ska han bli ut på riktigt. Men i år, man har sett den för säsongen. Ja, han känns het alltså. Han gör det. Vad är det som är Kalles absoluta styrka, skulle du säga? Spelförståelse. Smart. Han är smart. Ja. Men han har växlat upp det ytterligare ett snäpp nu när han har liksom fått... när han har blivit den här målskytten och gör de här lite, vad ska man säga, fulare målen. Ja, exakt. Målskyttsmål liksom. Ja. Som ändå inte är fula, men du förstår vad jag menar. Ja, jag absolut. För ett halvår sedan så mot Zenit, som det målet han gjorde... så ser vi ju han drar en 30 meters löpning i full fart. Det kanske han inte hade gjort för ett halvår sedan. Man gillar den här tackla bort en back innan på ett lite fulare sätt och bara trycker in bollen. Det var nog där han saknade. Sen är det ju som sagt, jag säger Kalle nu, men det är alltså väldigt tuff konkurrens. Så det kan ju bli många spelare. Så många spelare ser heta ut, tycker jag. DG ser också jättehet ut. Hur, nyförvärven då? Ni pratade lite om Sema, att han nu har varit med i veckan och sett bra ut. Vad säger ni om Brendan då? Han har ju ruggit bra match där. Mot Gais.
Jag tyckte han gjorde väldigt, väldigt bra. Mm. Så han har gjort bra på träningar också. Men sen är ju som sagt, konkurrensen är ju hård liksom. Mm. Och sådär, sådär. Men det är nog visst med amerikaner och psyket, eller? Han känns som att han bara... Han bara kör, ja. Eller hur? Ja, kör. Mm. Ja. Skiter i vad folk tycker och tänker. Ja. Han kör sitt res. Det är bra. Mm. Ja, jag gillar det också. Jag gillar den mentalitet, faktiskt. Vill ni tillägga något annat inför helgens match? Helsingborg? Åk dit. Åk dit. Åk till Skåne. Jag hörde att de inte sänder match. Mm, vad sänder det är därför Kalanka grejas. Alltså. Ja, det är det, jag tror inte att den har läktare. Ja, men det är just det jag menar. Varför sätter de inte matchen här då? Ja, det hade varit fint. Ja, det är riktigt Kalanka. Ja. Alltså. Vi kan säga att kubanerna har bokat en buss. Igår så var det 30-35 bokade, så det finns faktiskt platser kvar fortfarande. Jag är en av dem som åker supporterbuss. Det var länge sedan, det ska bli superkul. Så jag tror att det är 259 eller 249 spänn. Boka på kubanerna.ticktail.com. Det kommer bli en skitkul resa. Så till och åk ner och stötta. Det är viktigt. Ja, det är grymt viktigt för oss. Mm. Vi rundar av där. Tack för att ni tog er tid. Och nu ska ni vidare till Code of Conduct på Vigenska. Det blir bra. 3 timmar. Och... Mm. Det är bara att köra. Kanon. Köp biljett, ÖSK Djurgården. Vi ses.